Hur kan du förvänta dig att jag ska kunna vara en god mor till ett barn som jag vill inte ha honom? Siellä ei ole sotaa. Sun ei tarvitse pelätä mitään. Sun on mua ikävä siellä. Mun on sua ikävä täällä. Ajattele, että se on oma matka. God dag, jag heter Erlati. Jag kommer från Finland. Ska han stanna i Sverige så får han lära sig svenska. Det är ju ingen som förstår finska här inte. Min mamma säger att barnen kom till Sverige för att de inte har några föräldrar. För att de dör i kriget. Är det så? Har du inga? Ska Sinne bli din mamma nu? Hallå, Bryssel! Ja, ryssland tog inte hela Finland. Ryssland bombad. Hela Helsingfors. Jag känner inte den här ungen. Han är bara en främling. Det är du som gör honom till en främling. Det är du. Jero. Onko sulla kaikki hyvin? Me nähdään ihan pian. Hei, tuut se tänne. Hei! Oi. Om det är ju inte ditt barn, Signe. Du får inte få honom att tro det nu. Men jag vet att jag är väldigt bra för honom. Han behöver mig.